Det är enkelt att komma igång med Studentlitteraturs digitala läromedel. Börja med att gå till minbokhylla.studentlitteratur.se Har du inget konto redan så skapar du ett. Fyll i fälten. Skriv in ett valfritt användarnamn eller klicka i rutan för att använda din e-postadress som användarnamn. Fyll i ett lösenord. Godkänn registreringsvillkoren och klicka på Skapa konto. För att du ska få den bästa upplevelsen av din digitala produkt vill vi veta om du är elev eller lärare. Spara ditt val för att gå vidare. Nu öppnas din bokhylla. Klicka på Aktivera produkt. Fyll i din aktiveringskod. Klicka på Aktivera. Det här behöver du bara göra första gången du ska använda din digitala produkt. Har du en bok plus en digital produkt hittar du koden på insidan av bokomslaget. Är det en digital produkt har du fått koden skickad till din e-post. Nästa gång du vill använda ditt digitala läromedel behöver du bara logga in med ditt användarnamn och det lösenord du själv valt. Lycka till!